Och det är det fina när det är någonting naturligt. På talgburken behöver det inte stå att om du får det i ögat så måste du skölja det i 16 timmar, ringa en exorcist och gå och boka in en konsultation för att få glasöga. Det här är ett Så väldigt känsligt ämne för många. Känner att du blir triggad, stäng av, gå vidare i livet, gå och andas, gör vad du behöver. Eller så gör du din research, som jag gjorde. Bra, fantastiska människor. Long time no see. Long time, kanske en vecka va? En vecka. Jag tog en veckas paus. Och så tänker du, om du nu ska dyka upp framför kameran, kan du inte borsta håret först? Ursäkta mig, men jag har faktiskt en rosmarinoljebehandling i håret, så du får leva med att jag är flottig just nu. Det är för hårets finaste hälsa såklart. Idag ska jag göra en video på någonting som jag egentligen inte planerade, utan jag skrev en text på Substack om talg och hur jag använder det. Det visade sig att det var jättemånga som var intresserade av lite mer information, så jag ska ge denna information nu, hur jag använder det, några recept som kommer finnas i texten och lite annat. Så det ska vi prata om idag, så jag hoppas att det här reder ut en massa frågor som har kommit in i kommentarsfälten och så vidare. Så det här är alltså en video om talg och varför det inte syns mer på hyllorna, varför det inte pushas ut hur bra det är för till exempel bebisar och ansiktet och massa sånt här, utan istället. Och det här vet vi alla innan vi ens går in på det, varför man pushar andra krämer fulla av kemikalier istället. Vi har svaren på de sakerna, men vi ska gå in i det nu. Det här har blivit en helt egen spellista på YouTube, så jag kommer göra det väldigt enkelt för alla som har frågat efter de här videorna med kosttillskott och olika typer av produkter som är bra för hälsan, som är bra för huden och så vidare. Så jag kommer göra en helt egen spellista för de här sakerna. Hittills har vi haft Methylene Blue och kreatin och tagit upp saker som många faktiskt inte visste och hur man använder det. För jag själv är en sån junkie av att hitta saker som är bra för kroppen och som är extra kul. Speciellt, jag är ett speciellt stort fan av saker som har med kognitiv hälsa att göra, allt som är för hjärnan. Så alla kosttillskott, alla vitaminer, allting som ökar upp hjärnans kapacitet, det ligger mig varmt om hjärtat. Jag kommer också hädanefter göra en massa olika sådana här. Det kan vara allt från krämer till kosttillskott till speciella, vad det kan vara, droppar eller någonting sånt här. Så att har du tips, lämna dem gärna och sen så kommer jag göra research i det och avgöra ifall det är någonting som kan gynna många människor. Och oftast är de här sakerna någonting som inte lyfts fram tillräckligt eller kanske till och med sänks av det etablerade narrativet. Vi vet alla vad det betyder. Läkemedelsbolagen och läkemedelsindustrin gillar inte ämnen som inte går att patentera. Och det är ett mönster i mina videor som handlar om just de här sakerna. Går det inte att patentera så kan de inte tjäna pengar på det och då skapar de sina egna syntetiska produkter fyllda av olika typer av kemikalier och det är inte bra för dig. Så vi går tillbaka mer och mer mot naturen. Så om du är intresserad av det så kommer du älska den spellistan och jag har redan en lista på olika typer av tillskott och ämnen som jag längtar efter att ta upp. Jag visste inte att intresset var så stort, annars hade jag gjort det här mycket, mycket tidigare. För jag själv älskar allting som har med sådana här saker att göra. Det, allt från kost och kosttillskott och olika typer av preparat som är bra och så vidare. Så I'm sorry, jag hade gjort det tidigare om jag visste att intresset var så stort, men nu när jag vet det så ska jag göra bättre ifrån mig. Jag blev egentligen väldigt inspirerad till att göra den här texten och nu videon på grund av en influencer som jag såg, det dök upp i mitt flöde på Instagram. Och hon berättade om hur, jag tänker inte visa det här, jag vill inte outa någon, det här är helt irrelevant. Det enda är att jag vill visa hur jag kom in på det här, för att hon visade en hudvårdsrutin på, jag tror det var 6 olika krämer och serum och sådana här olika typer av grejer.
Och det här har alltid varit så otroligt ointressant för mig. Alla de här typerna av skönhetsrutiner och så, som har med speciella krämer att göra och det här ämnet är för det här och sen ska du ha det här under ögonen, det här i pannan, det här på halsen, det här på hakan. Det där har alltid varit så ointressant för mig. Och jag tänker att, varför är jag så ointresserad av det här? Och då slog det mig att jag vet inte, jag har alltid förlitat mig på avokadoolja, mandelolja, olika typer av oljor, cheasmör, talg, alla sådana här saker. Så jag tänkte, vad är det jag använder och hur använder jag de här sakerna? Så när hon nämnde till exempel att hon använder något speciellt slem eller serum, jag vet att det inte heter slem, okej, sue me. så, så tänkte jag att det brukar jag ju använda tea tree-olja till. Så jag brukar droppa i lite tea tree-olja i antingen cheasmör eller talg eller någon annan olja och sen så använder jag det och sen så är det som att det typ tajtar till porerna på något sätt. Och så har jag alltid använt det och jag har inte reflekterat särskilt mycket över det. Och när jag behöver lugna huden då är det droppa lite lavendelolja eller någonting annat. Det här kanske är någonting som fler vill veta om. För att det här är ju ingenting som kommer fram i till exempel, nu läser ju inte jag damtidningar, men jag har aldrig gått förbi ett sånt här tidningsstånd när jag har handlat och sett att någon har skrivit om hur fantastiskt det är med eteriska oljor i naturliga krämer och sånt här, utan det är alltid någon typ av skitdyr hudvårdsrutin och det intresserar inte mig. Så jag tänkte, om du är som jag och det inte intresserar dig heller och du inte vill gå till Kicks och köpa krämer för 3500 spänn, så join me istället. Anledningen till att du inte får se de här sakerna i damtidningar och på Kicks och allt sånt här, det är för att de tjänar inga pengar på de här sakerna. För att de ska kunna tjäna pengar på naturliga medel måste de blanda det med någonting annat. Det är därför de alltid kallar sin egen formula. Det finns ingenstans, deras formula är det bästa och det är bla bla bla. Saken är den att dessa kemikalier och formulas alltid innebär att de funkar så länge som du använder dem. Och det är här jag har ett problem. Jag gillar inte att vara beroende av saker. Jag tycker inte om att någonting styr mig. Jag vill kanske byta produkter efter ett tag och så vidare. Så det är därför du inte får se de här sakerna. Men ibland dyker det upp någonting som är så enkelt och så okomplicerat och så naturligt så att det liksom bara försvinner under radarn. Och talg är en sån sak. Men nu har folk börjat förstå att det här är faktiskt någonting som är bra och man kan använda det på olika sätt. Och så slog det mig när jag såg den här influensen och jag satt senare och skrev på en av mina böcker som jag håller på med och jobbat med alldeles för länge. Och jag skrev om just det här, så tänkte jag på den här influensen igen och jag tänkte att alltså jag är så tråkig så att jag har använt oljor och talg och cheasmör och allt det här till en och samma sak. Så jag har inte någon speciell kräm för ansiktet. Jag har använt talg och oljor i ansiktet och samma sak på min gravidmage för att undvika bristningar och sånt. Jag smorde 3 gånger om dagen med olika oljor och allt sånt här. Och sen så blandade jag vissa oljor med talg för att det skulle bli fetare och när det började klia så var det ett tecken att huden håller på att sträckas ut och allt sånt här, så att jag har inte en endaste bristning. Och jag kan säga att nu kommer en massa kvinnor bara jaga mig och vilja strypa mig, men jag är helt övertygad om att det här är varför. Jag drack 4-5 liter vatten om dagen och smorde in 3-4 gånger om dagen och jag är helt övertygad. Det finns ingenting i hela världen som kan övertyga mig om att det inte gjorde någonting. Men vi hoppar över det. Om du blir triggad som fan av det här så, ja, jag vet inte what to tell you. Lev med det eller stäng av videon, vad vill jag? Men jag tänker i alla fall berätta, det var det jag använde det till. För mig var det väldigt logiskt att fett är naturens egna hudminne på ett sätt. Att fett är ju naturligt, så kroppen kan känna igen det. Medan den inte kan känna igen alla dessa syntetiska krämer och olika typer av formulas och så vidare. Så det är lätt att förstå varför det hålls lite out there. Och så har man olyckligtvis spridit det olyckliga ryktet att fett ger finnar och allt sånt här.
Jag kan säga då i min ungdom när jag hade finnar och jag hade jättekomplex för att jag hade dålig hy och så vidare. Min farmor sa faktiskt till mig att du ska bara använda mer fett i ansiktet och jag tänkte att hon är inte klok. Hon är gammal och knäpp och fattar absolut ingenting. För att alla hudläkare och de på Kicks och i olika butiker säger att man inte ska använda det för att det täpper till porerna. Och så dumma det. Ibland ska man bara lyssna på gamla människor. De vet saker och det finns en anledning till att de säger saker som skiljer sig från det som industrierna säger. Så har du en gammal klok människa omkring dig, bara lyssna, bara lyssna. Så behöver du inte ta till dig allting, men bara lyssna. Jag önskar att jag hade lyssnat på många saker som hon sa. Hon varnade mig tidigt för p-piller, hon varnade tidigt för massa syntetiska grejer och så vidare. Så att, men ibland tar det tid att växa upp, så att säga. Så vad händer om man går tillbaka till grunden, till naturen, till någonting som kroppen själv känner igen? Och sluta försöka lura huden med olika typer av preparat. Om man istället ger huden någonting som den känner igen som sitt eget. Så här är svaret, talg, animaliskt fett. Det kommer inte från något labb, det kommer inte från en plasttub, det har inte rosa färgämnen och glada färger och luktar jättestarkt och allt sånt här. Och det finns ingenting i det som behöver göras fint och prydligt för att locka köpare. Det fungerar precis som det är i sig självt. Du kommer inte se det på Kicks om det inte har gjorts på något speciellt sätt eller de kan tjäna pengar på det. Du kommer inte heller se det i hyllan bland alla babysaker utan de vill att du ska använda några särskilda speciella formulan på din bebis. Det där ska du definitivt göra research i precis allting som gäller bebisar. En dag ska jag gå in på hur Johnson Johnson gjorde sitt babypuder som gav bebisar cancer. Och de visste om det hela tiden. As they always do. Men tog inte bort det från hyllorna. Hur många människor pudrar sönder sina bebisar varenda dag? Jag kan säga att jag inte använt puder en endaste gång på någon av mina bebisar. Och jag har bara använt naturliga grejer såsom kokosolja och talg. En av kommentarerna som kom och som jag tycker är viktig att ta upp också, det är ifall det härsknar och blir gammalt snabbt. Så här då. Så till skillnad från de här vattenbaserade krämerna som behöver massa kemikalier för att hålla sig fräscha, så är talg ett mättat fett. Och det är naturligt självkonserverande, det är stabilt och extremt hållbart, så det oxiderar inte så lätt, det där problemet är. Och det innehåller inga dolda tillsatser, vilket är anledningen till att det håller sig så bra. Så den är i grunden färdig. Det behövs ingen revolutionerande teknologi i en sån här airless pumpflaska på något sätt. Det behövs bara en liten burk och lite fett och så är det färdigt. Och det är det här som det obekväma är. Det går inte att patentskydda. Du kan inte bygga ett miljardföretag på bara talg om du inte blandar i speciella kemikalier och så vidare. Som sagt, det kommer säkert hända längre fram. Det går inte att ta ett väldigt högt pris på någonting som är naturligt och inte patentskyddat och så vidare. Det är billigt att framställa. Och det kommer från slaktrester. Så när man slaktar djur för kött och så vidare så tar man det fettet och använder det och det är talg. Så de som pratar om hållbara produkter och att det ska vara cirkulärt och allting, det här är det mest hållbara som finns. Till skillnad från många sådana här gröna bluffar med ESG-stämpel och alla typer av certifikat för Agenda 2030. Och som sagt, jag använder det här på mina bebisar. Bebisar ska absolut inte vara i närheten av parfym eller massa kemikalier eller konstiga krämer. Så jag använder det här på deras kinder och rumpor och hela kroppen och de har aldrig haft inte ett enda blöjutslag, ingenting. Så tall fungerar genom att det låser in fukten, det irriterar inte och det går att blanda med olika typer av oljor och andra saker. Och det här ska jag också gå in på lite mer, för det är så jag använder det också. När jag använder det i ansiktet, beroende på vad ansiktet behöver, kanske lite mer uppfräschning eller någonting annat, eller lugna huden lite och så vidare. Om jag har solat och sånt där så droppar jag i, gör en liten blandning, bara droppar någon form av eterisk olja beroende på vad det är jag vill göra. Och
I'm good to go. Och det är allt. Jag behöver inte ett 16-stegs tvättschema för att göra det. Bara, dropp, done. Och det är det fina när det är någonting naturligt. På talgburken behöver det inte stå att om du får det i ögat så måste du skölja det i 16 timmar, ringa en exorcist och gå och boka in en konsultation för att få glasöga. Den bästa talgen som jag har hittat hittills är från Pure Tallow och jag ska visa detta. Det var den texten jag skrev om. Och den kommer från gräsbetande djur i Portugal. Så därför vet jag att den är ren. Det kommer inte från sjuka djur eller från några rester från djur som har blivit dåligt behandlade eller någonting annat. Det kommer från gräsbetande djur i Portugal, från en liten gård och det tycker jag känns bra. Och jag använder det till ansiktsmask, jag använder det till kroppen, jag använder det till, som sagt, mina små flickor, nattmask. Jag använder det till och med som intimvård efter förlossning. Alltså, det finns inga gränser på hur du kan använda det. Det är också tydligen bra för rosacea. Jag har själv inte rosacea, jag har aldrig haft, men jag har hört att flera stycken som har rosacea har fått jättebra hjälp med detta och likaså eksem. Likadant sömnsalva och så vidare. Alla de här recepten finns i min text och jag kommer länka till den texten under videon här så det kommer bli lätt att hitta. Och jag tycker att det är viktigt att se var talgen kommer ifrån. För precis som man gör research på andra saker som man vill att det ska vara den absolut bästa produkten och så vidare. Jag vill att det kommer från ett rent ställe som är bra, som tänker på välbefinnande och som inte smyger in såna här fula syntetiska saker. Pure Tallow har sin produktionsanläggning i Lagos i Portugal och de gör sin talg från regenerativa gårdar på Iberiska halvön. Om du undrar vad en regenerativ gård är så pratar vi jättemycket om detta i ett avsnitt av kontraposition där vi tog in 2 stycken bönder som jobbar på just det här sättet och jag rekommenderar verkligen så du får lära dig att titta på det så du får lära dig mycket om vad det betyder. Självklart då, eftersom jag gillar deras produkter så har jag fixat rabattkod och du anger AIDA15 och så kan du beställa hur mycket du vill och vad du vill på deras hemsida på puretallow.se. Jag länkar givetvis också. Och så får du 15%, det är väldigt, väldigt bra. Så AIDA15 så får du 15% på sommaren. Inför sommaren och våren så vill förskolor, för er som har små barn, så vill förskolor att man skickar med en solkräm till förskolan så att barnen kan vara ute och så kladdar de på solkräm och så vidare. Där har Pure Tallow en naturlig sunstick som inte har några konstiga kemikalier överhuvudtaget utan det är baserat på talg, skyddande bivax och icke-nanozinkoxid. Så där kan du köpa en sån och skicka med till förskolan, räcker också skitlänge. Jag kommer inte gå igenom alla de här recepten som jag tog med i texten här i videon eftersom det är ganska tråkigt att lyssna på. Men jag ska säga några saker för att vara väldigt tydlig. Använd aldrig eteriska oljor eller sådana här saker på barn under 3 månader. De ska inte vara i närheten av starka dofter eller någonting som på något sätt är kanske starkare eller okänt för dem eller luktar mycket eller någonting. Så det finns ingen anledning att använda någonting på en så liten bebis. Bebisen ska bara amma, gosa, sova. De ska inte vara i närheten av massa konstiga saker. Så inga oljor. Du kan använda talg när du byter blöja och sådana saker. Men inga oljor och så på bebisar under 3 månader. Det vill jag säga är viktigt. Det står också i texten. Jag vill bara att det är extra tydligt. Så jag skrev ner några allmänna säkerhetsråd. Gör alltid ett litet test på en liten hudyta. Du kan göra det med bara talgen även om du tror att det inte behövs. Så ta en liten yta, kladda på. Här brukar vara bäst, för där är huden så tunn. Särskilt på barn. Det går att använda eteriska oljor på barn givetvis. Till exempel den här sömnsalvan och så vidare. Återigen, inte på små bebisar. Men där är också viktigt att testa. Ta lite på barnets arm och sen så en liten droppe olja och sen så låter du det stå i 24 timmar och ser ifall det har blivit någon form av irritation eller någonting konstigt. Här i receptet har jag med sömnsalva för barn och då har man talg, lavendelolja och kamomill. Och så kan man applicera det på bröst eller nacke eller rygg vid läggdags så lugnar det barnet.
en anti-aging nattbalsam som är jättebra med eterisk rosenolja till exempel och havtornsolja. Jag kan inte nog rekommendera havtornsolja, att riktigt fin havtornsolja, superbra. Men använd inte bara den i sig själv för det blir alldeles orange i ansiktet. För er som har sett Methylene Blue-videon så kan jag säga utan någon form av, jag har inte gjort någon jättedjup research i detta, jag har bara tagit ett par droppar, alltså så här, högst 3 droppar i talg, blandat, alltså så här, verkligen värmt upp och blandat och smort in ansiktet med det och ha det över natten. Och det kan jag säga att jag har märkt en uppfräschning i huden, lite jämnare hud. Ifall man kanske har mörka fläckar eller något sånt där. Så det har funkat jättebra för mig. Men ha inte mycket för då kommer du se ut som en smurf och smutsa ner alla lakan. Och sen så min balsam som jag använde på min gravidmage, på min växande mage. Där var ju, har jag använt jättemånga olika mandelolja. Jag tog också med nyponfröolja. Det var en av de bästa oljorna mot bland annat klåda. Alltså för just gravidmagen, jag har pratat mycket om det nu, men där har jag verkligen lekt och blandat och experimenterat med olika oljeblandningar som har varit jättehjälpsamma. Jag kanske gör ett eget avsnitt om det ifall ifall det är tillräckligt många som är intresserade, gör jag ett eget avsnitt om det. Börja inte skrika på mig om det här med bristningar och det är genetiskt och allt sånt här. Det stämmer inte för alla. Jag vet många, inklusive mig själv, där jag borde ha fått bristningar men inte har fått en enda och jag är helt övertygad om att det var min rutin. Jag tror att många underskattar det arbete som en graviditet kräver. Jag tror att de flesta tror att nu gör jag allting värre för mig själv, men okej, det får vara så. Men det här, I will die by this. Många människor tror att det är bara att bli gravid och sen så är man gravid, sen så är det över och sen så går man vidare i livet. Men det kräver arbete och omsorg att man tar hand om kroppen både inuti och utanpå. Till exempel väldigt få som vet att man innan man blir gravid borde man rengöra kroppen i 1 år ungefär, alltså verkligen detoxa kroppen. Det kommer jag få skit för, men det är vad jag har researchat det här under väldigt lång tid. Och likadant under tiden som man är gravid, att man smörjer, dricker mycket vatten, äter saker som ger kroppen mycket vätska och mycket vitaminer och sådana saker. Så att ge efter för cravings på det här sättet. Kroppen berättar ju att den behöver någonting, men det som kroppen behöver är ju inte cola och pommes. Jag är ledsen, men jag kan inte gå med på det. Kroppen behöver någonting, men det misstolkas och så vidare. Och jag hade inga cravings överhuvudtaget, förutom under ett par dagars tid i början av den ena graviditeten var jag sugen på surkål. Så det var tydligt att, okej, mer probiotika. Sen var det inget annat, inget illamående, inga cravings eller någonting. Jag säger inte att allt det här är för att man gör någonting fel. Det gör jag absolut inte. Jag säger bara att jag tror att många människor, män och kvinnor, tror att man bara blir gravid, är gravid och sen så går man vidare i livet. Men det kräver mycket jobb innan, under och framförallt efter för att hjälpa kroppen på alla sätt. Det här är ett väldigt känsligt ämne för många. Känner att du blir triggad, stäng av, gå vidare i livet, gå och andas, gör vad du behöver. Eller så gör du din research, som jag gjorde. Okej, så mina vänner som är veganer, de kommer såklart säga att det här är absolut ingenting för mig. Och jag förstår för att det är oftast att man använder då, för de som inte förstår, någon form av djurprodukter och så vidare. Så beroende på hur strikt du är, talg är en restprodukt, så beroende på hur strikt du är, du kanske bara äter växtbaserad kost men använder andra produkter och så vidare. Det där får vara upp till dig själv. Jag är bara här för att meddela och sen så får du göra vad du vill med informationen. Talg är alltså återvinning. Det tar man från ett djur som redan har slaktats för sitt kött. Och det är trots allt det mest hudkompatibla fettet som vi har just nu. Veganska krämer är väldigt framlyfta just nu. Och det är för att man har tagit bort just de här animaliska fetterna som man inte kan patentera. Och då får man använda fler sådana här certifierade ESG-produkter och allt sånt här, syntetiska oljor, syntetiska ämnen och så vidare.
Så det handlar helt och hållet om vad man prioriterar och vilka produkter som man vill använda. Det finns inga rätt eller fel, det handlar bara om vad du själv känner för, så don't come at me. Sen har vi brännskador after sun. Jag nämnde ju detta. Jag hade ju ett litet recept om detta. Så talg har alltid kunnat minska inflammation och stödja hudens egen läkning. Så, men ta inte det här som att du nu kan ta svåra öppna brännskador och kladda på talg. Det är absolut inte vad jag säger. Och jag har märkt att jag inte kan vara nog försiktig med mina ord i sådana här videor. Jag räknar lite för ofta med att folk kan förstå vad jag säger och läsa mellan raderna, men jag vill verkligen vara jättenoga med att jag inte säger att du ska ta öppna brännsår och kladda i talg, utan du ska givetvis söka hjälp om det är någonting som är en svår skada eller så. Jag menar lättare solbränna eller någon ytlig brännskada, kanske om du har bränt dig på din plattång eller någonting. Funkar jättebra som återfuktande och lugnande fett. Jag vet att många är intresserade av den här anti-aging serum. De flesta sådana här dyra serum fungerar genom att de försöker imitera hudens egna funktioner, alltså hudens egna lipider. Och talg innehåller en naturlig kombination av, låt mig läsa här, lipider, ceramider och fria fettsyror bland annat. Och det är dessa som bidrar med elasticitet i huden och skydd. Och talg har alla de här sakerna för det är ett naturligt fett. Jag nämnde ju lite kort ESG och Agenda 2030 och så tänker du att varför drar du in det här i någonting som har att göra med detalj? Men låt mig förklara lite snabbt. ESG, Environmental Social Governance, och FNs Agenda 2030 har 17 globala mål som de flesta känner till ifall du tittar på min kanal. Det är globala mål för hållbar utveckling, det är ett ramverk för hur företag ska arbeta för att bygga samhällen och företag för att nå de här 17 målen för en hållbar framtid. Bla bla bla. Så hudvårdsindustrin är givetvis en av de här sakerna och det påverkar dessa initiativ jättemycket i valet av ingredienser, produktion, marknadsföring, och där ligger fokus. Det är inte så svårt att se var man än kliver in, att fokus ligger på veganska och syntetiska alternativ. Det är därför som naturligt fett såsom talg liksom försvinner lite bland allt det här, för att det är svårt att pusha de här sakerna och certifiera talg på ett sätt som inte de här företagen kan sälja och få ESG-stämpel och allt sånt här på då. Talg, naturliga saker, naturliga tillskott, icke-patenterbara ämnen försvinner i skuggan av de här sakerna, 17 biologiska målen. Ifall du undrar vilken som du ska beställa, här är Sunstick. Låt mig visa den här. Så jag har fått några frågor som jag ska svara på. En av frågorna är hur det känns. Och här ser du, Sunstick är en ganska hård sån här stick, men den är väldigt dryg och den är väldigt fet. Så luktar absolut ingenting. Det var en av frågorna. Luktar inte talg illa? Nej, nej, alltså ja och nej, så här är det. Nej, om det är ordentligt rengjort och det är en bra produkt. Det är därför jag gillar Pure Talos, för jag skulle inte stå ut med den lukten som kommer från kroppsfett. Jag har två olika. Den ena heter Pure Tallow Vanilla, för jag gillar den här svaga doften av vanilj i ansiktet. Och den här andra heter Smooth Touch. Och skillnaden är så här. Den här Vanilla, eller den som inte heter Smooth Touch, den är hård. Ser du? Den är hård och man får värma upp den. Den är ungefär som denna Sunstick, så att man får liksom ta det så här. Och sen, den har jättesvag vaniljdoft, jättemysig. Och den är väldigt dryg, räcker hur länge som helst. Den andra gillar jag. Smooth Touch vill jag alltid ha, för att det är den som jag blandar med eteriska oljor, för den är mycket mjukare. Kolla. Beep. Så den är fluffig. Det är som, precis som när du köper cheasmör. Cheasmör är väldigt enkelt att jämföra med, för det finns stenhårda sådana här grumliga cheasmör.
varianter. Sen finns det de som är fluffiga, som är mycket mjukare. Ser du vilken skillnad? Så. Och den här är mycket lättare att blanda, för då tar jag ut lite grann och sen så droppar jag lite olja, vilken olja jag nu använder, och då är det mycket lättare att blanda än att hålla på med den hårda. Någon frågade hur länge det håller. Det är ett mättat fett och det håller 1 till 2 år utan konserveringsmedel om det är korrekt renat och förvaras svalt och mörkt, så du vill inte ha det i fönstret öppet så att det liksom blir uppvärmt av solen hela tiden och så vidare. Använd alltid rena verktyg. Jag fick med en sån här liten spatel som man kan ta. Självklart utgår jag ifrån att du alltid har rena händer när du pillar i de här burkarna och så vidare. Men det finns en liten spatel som man bara kan och sen så kleta ut det med. Och det följer med i paketet. Jag tror att jag besvarade de allra flesta frågorna i den här videon. Det är bara att köra, och det heter alltså Pure Tallow. Du går in på puretallow.se och anger AIDA15. Oavsett vad du beställer så har du 15% rabatt på hela din order. Alla länkar finns nedan i beskrivningen. Länken till Pure Tallow och länken till den här texten där recepten finns, mina recept och hela den här texten. Allting som jag pratat om i den här videon hittar du i den texten, så du kan gå tillbaka och läsa allting. AIDA15, puretallow.se, och nu tänker jag inte säga det fler gånger, så nu får du faktiskt klara dig själv. Tack för att du tittade, och jag hoppas att som sagt att det besvarade allting. Gilla den här videon, prenumerera på den här kanalen för att det hjälper mig jättemycket att nå ut till rätt personer, och så ses vi nästa gång. Adjö! Har du någonsin känt dig maktlös vid nattningen, som om ingenting hjälper, och kvällen blir bara ännu en utmaning? Jag har varit där. Det var just där som barnmeditation började, när jag försökte hjälpa mina egna barn att komma till ro på kvällen. En kväll, när mina döttrar hade svårt att somna, så började jag att berätta sagor. Men inte vilka sagor som helst. Jag fyllde dem med meditationstekniker, andning och visualiseringar, för att hjälpa dem att hantera känslor och släppa dagens stress. Och det fungerade. De började inte bara somna lättare, de började också att prata om sina känslor på ett helt nytt sätt. Vi skapade barnmeditation för att fler familjer skulle få uppleva det som vi gjorde. Appen kombinerar kraftfulla verktyg som NLP, visualisering och andningstekniker med lugnande sagomeditationer och rörelsemeditationer för barn som behöver få ur sig energi innan de kan varva ner. Responsen som vi har fått är otrolig. Föräldrar berättar att deras barn somnar snabbare, är lugnare under dagen och att de nu kan sätta ord på känslor som tidigare har varit svåra att förstå. En mamma berättade att hennes son hade sagt: "Det känns som att det blåser mindre i huvudet." En annan förälder beskrev hur hennes dotter nu säger saker som: "Jag har en röd boll i magen", eller "Det känns blått i hjärtat idag." Det här är inte bara meditation, det är ett sätt att skapa trygghet, förståelse och harmoni i familjen. I appen hittar du meditationer för allas behov. Sagomeditationer som stärker självkänsla och trygghet för små barn. Rörelsemeditationer som hjälper spralliga barn att komma ner i varv. Ljud som white noise och mantran för bebisar och små barn. Meditationer för stora barn och vuxna, för att vi föräldrar behöver också lugna stunder och komma tillbaka i kontakt med våra känslor. Med barnmeditation så kan du skapa lugna kvällsrutiner, stärka banden till dina barn och ge hela familjen verktyg för att hantera vardagens utmaningar. Ladda ner appen idag och följ oss på Instagram för fler tips och nyheter.